Om vi fokuserar våran kraft på webben som trots allt är där som vi gör en väldigt stor del av våra autentiseringsbeslut så finns det på en webbsida en del olika sätt vi kan använda oss av för att göra autentisering. Första sättet som jag tänkte är värt att nämna får bli det absolut vanligaste sättet att autentisera användare på på en hemsida. Sättet är naturligtvis formulär. Ett eh, formulär har många fördelar och eh, exempel på fördelarna kan exempelvis vara att det är väldigt, väldigt enkelt att göra autentiseringsformulär. Vi behöver inte speciellt mycket mer än en formtagg och ett par inputrutor för att göra en autentisering med hjälp av formulär vad det gäller säkerheten i det hela så kan vi skicka den här formulärdatan till väldigt många olika typer av autentiseringar som kan göra autentisering med hjälp av formulär på varierande bra och dåliga sätt. Det är som sagt väldigt enkelt att göra formulär och att använda formulär som autentisering och eh, Autentisering med hjälp av formulär stöder per definition också exempelvis multifaktorautentisering. Det finns bibliotek vi kan använda oss av för att eh, säga att vårt formulär ska använda multifaktorautentisering exempelvis med fingeravtryck på en mobiltelefon eller liknande. För att autentisering med formulär ska kunna göras på ett bra sätt behöver naturligtvis kanalen som vi skickar informationen över vara säker. Normalt sett så löser man det här helt enkelt genom att använda sig av SSL koppling till webbklienten och webbservern. Så SSL är svaret på frågan hur säkrar vi upp kanalen där vi kan skicka formulärdata i? Nu är det så att det är inte bara formulär som vi kan använda för att göra autentiseringsbeslut. Det finns ju många, många andra. Vi ger för det absolut mesta i, i grund och botten ger vi någon form av formulärdata som input till autentiserare. Men det finns alternativ. Exempelvis eh, har vi olika single sign-on lösningar i form av eh, Chibolet och OpenID där vi kan på ett ställe autentisera oss, vilket ger mig mer eller mindre en biljett som ger mig tillträde till andra tjänster. Det är väldigt vanligt inom en organisation exempelvis att du loggar in på mejlsystemet mail och mailsystemet ger dig kvittot som gör att du kan komma åt andra tjänster också inom företagets väggar inom den zon som exempelvis single sign-on tjänsten ger dig tillträde till. Platser som single sign-on tjänsten litar på eller hanterar av olika anledningar. Vi kan med Windows autentisering också göra det här. Vi kan låta webbservern prata med Windows autentiseringstjänst för att på det sättet dra ett accessbeslut. Det finns olika typer av tokenbaserade lösningar vi kan tänkas använda och vi har hela det djupa träsket med publik nyckelkryptering som vi kan använda oss av. Utöver alla dessa vanligt förekommande metoder så finns det även publika tjänster som erbjuder autentiseringsmöjligheter. Exempel som jag kommer på rakt upp och ner är Google som har en autentiseringstjänst som andra webbsajter kan använda. Facebook likaså har en autentiseringstjänst som jag som webbsidesmakare kan använda mig av. Reddit är ytterligare en tjänst som jag kan använda mig av för att låta någon annan part ta hand om autentiseringsbesluten. Någonting som vi kan använda oss av också för att göra accessbeslut är RBAC eller rollbaserad accesskontroll. En rollbaserad accesskontroll bygger på att du i organisationen bygger upp olika roller. Man har rollen gruppledare eller or rollen developer eller rollen chef och så vidare. Varje, varje nivå, varje roll i det här systemet har rättighet att göra vissa olika saker. Till exempel så kan utvecklarna ha rättighet att göra det och det och det medan chefer har rättighet att göra det och det och det å andra sidan. Man definierar upp olika roller och olika rättigheter och sedan när det kommer till själva användarna så klassificerar du eller tilldelar användaren en viss roll. Om det kommer en ny användare exempelvis student så kommer den här nya användaren att tilldelas rollen student med de rättigheterna det innebär. Om det kommer en annan användare som är utvecklare så kommer den att tilldelas rollen utvecklare med de rättigheterna som det innebär. Rollbaserad accesskontroll är ett väldigt bra sätt att använda accesskontroll för lite större system det är mycket, mycket enkelt att tilldela användare en viss roll och låta användare få göra det som finns inom ramen för den roll man har blivit tilldelad. Man kan dessutom ingå i flera olika roller. Till exempel kanske det kan vara en chef som är utvecklare. Då tilldelar man den här individen rollerna chef och rollen utvecklare och på det sättet så kan man då låta en användare få tillgång till flera olika typer av rättigheter. Rollbaserad accesskontroll i stort ser ut på det här sättet. Vi har vissa regler. De här reglerna definierar vi upp i olika roller. Sedan så tillåter vi en viss användare att anta en viss roll på det sättet så kan då en viss användare få rättighet att göra olika saker och ting. Om det är någonting med rollbaserad accesskontroll som känns bekant så kan vi väl ta och titta på den här lilla bilden. Wordpress är ett system som använder sig av rollbaserad accesskontroll i mycket hög utsträckning. När du skapar en användare på ett WordPress-system så får man ju frågan om vilken user level som den här användaren har. Beroende på vilken user level man har så tilldelas man en roll och får de rättigheterna som den rollen innebär. Om du skapar en användare av gruppen editors så får så har systemet i sig, alltså Wordpress i sig, har definierat upp vilka rättigheter en editor har och nu tilldelas den här nya användaren rollen editor med alla de privilegier som fås utifrån det här. Så rollbaserad accesskontroll är ett väldigt populärt sätt att eh, göra, inte accesskontrollbeslut på, men att sköta säkerheten i ett system på.